Vi tänker sällan på vårt kroppsspråk och de ordlösa signaler vi skickar ut till andra. Men de signalerna kan avslöja hur vi tänker och kan styra hur vi vill att andra ska tänka. Jag vill prata med dig. Jag skulle vilja ställa dig några frågor. Hej, jag ska prata med dig snabbt. Jag har en bild här. Håll den med båda händerna. Jag ska ställa några frågor om vad som kan finnas på den här bilden och du kommer få lite valalternativ. Och det första bara som du går på, det första som du dyker upp i ditt huvud, det svarar du på. Det är det enda du behöver komma ihåg. Svara utan att tänka. Okej. Så till att börja med nu. På den här bilden så kan det antingen vara en stad, kan också vara en skog. Vad är det på bilden? Snabbt, nu. En stad. Okej. Den här staden, det är jättebra. Den här staden, den kan antingen vara fotograferad nattetid. Eller så är den fotograferad på dagen. När den fotograferad? Snabbt. På natten. Den här staden på natten, sa du. Finns ett antal reklamskyltar där. Det kan vara 1, 2, 4. Du hade en siffra i huvudet där. Vilken var det? 3. Okej. Öppna och titta vad det är på bilden. Beskriv den gärna för mig. Oj, är det en stad i natt på natten? Hur många reklamskyltar ser du? 3. Jesus. Tack så mycket. Wow. Aj, det där var 3. Alltså för det första så sa han, när han sa, kan antingen vara en stad? Jag kommer inte ihåg. Jo, stad eller skog, sa han. Och då blev jag så osäker vad var det han sa först. Och då funderade jag mest på det liksom. Så antagligen så sa han det på något knepigt sätt. Och någonting måste han ju ha gjort där då, antagligen, tänker jag. Jag har en bild här. Den får ni inte se än, men du får hålla den. Håll den med båda händerna gärna. Inte öppna nu. På den här bilden så är det antingen ett berg. Så är det en stad. Vad är det på bilden? Snabbt. Berg. Okej. Det här berget, det är antingen fotograferat på dagtid eller så är det fotograferat på natttid. När fotograferat? Snabbt. På dagen. Okej. Sista frågan. Och nu är det väldigt viktigt att du verkligen svarar utan att tänka. Det här handlar om vilket land det kan vara. Japan har en fråga till så får jag vara klar sen. Snabbt, vilket land tänker du på? Japan. Berg, dagtid, Japan. Öppna och kolla. Berg, dagtid, Japan. Tack. Jag har en bild här. Du ska få se den om en liten stund. Men just nu vill jag att du bara håller den. Öppna inte. Okay. På den här bilden nu så kan det antingen vara ett berg eller så är det en stad. Var på bilden? Svara snabbt. Berg. Okej. Okay. Det här berget, det är antingen fotograferat på dagtid eller så är det fotograferat på natttid. När fotograferat? Snabbt. Dagtid. Okej. Okay. Sista frågan. Det är bara en till. Handlar om ett land. Japan är en fråga till, sen är vi klara. Vilket land tänker du på? Var finns berget? Snabbt. Japan. Öppna och titta vad det är på bilden. Beskriv gärna vad det är. Jo, men det var ett berg. Ett berg dagtid i Japan. Ja. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Jag tänkte inte på att han kanske sa det på ett speciellt sätt och liksom kanske sa det ena alternativet lite snabbare eller någonting. Jag vet inte.